Uppgift nummer 6. Vilket av följande tal är det bästa närmevärdet till 25,6 multiplicerat med 0,45? Många elever räknar så här. Jag ska bara berätta hur de gör det. Jag har många elever som... De räknar, alltså de räknar. Men kom ihåg när det är prov. Ni måste kunna göra åtminstone alla uppgifter innan tiden går ut. Så det lättaste att göra är 25,6 kan man skriva som 25. Och sen 0,45 kan man skriva 0,5. Alltså hälften av 25 är 12,5. Det kan man göra på det sättet. Eller ni kan göra också 26, det går bra också. Och sen multiplicera med 0,5. Så hälften av 26 är 13. Då ser ni att den närmast är 11,5. Inget mer.